Jag skulle vilja visa er min talangresa ur mina ögon. Hur det var när jag åkte dit, hur backstageområdet var, hur alla personerna var som jag träffade. Det var fantastiskt roligt. Jag blev kontaktad för 3 år sedan, 2 år sedan och förra året så valde jag att vara med. Som ni vet så gick det inte särskilt bra för mig. Men jag vill ändå visa er hela resan. Jag börjar med att visa videon jag skickade in som ansökan till talang. Kolla det här. Hej, mitt namn är Marcus Peart. Jobbar som skolkurator. När jag inte jobbar så är jag instruktör på Arboga sportkastningsklubb. Där jag lär ut kniv och tomahawk eller yxkastning. Jag har varit med på 3 olika VM. Vi har vårt första SM i Sverige i år. Vi har ungefär 50 medlemmar i vår förening. Den yngsta är 6 år som kastar kniv. Den äldsta är 83. Både män, kvinnor, alla som kan kasta en kotte kan kasta kniv. Så kolla lite på YouTube, på min YouTube-kanal. Och kolla här så ska du få se vad det handlar om. Sportkastning är en seriös sport. Vi i Arboga sportkastningsklubb tävlar internationellt. Vi kastar alltid mot trämål. Men vi har även en del lekar. Det här är snipe. Man kastar på den största bullseye först. Och så jobbar man sig neråt. Och man kan använda både spadar, yxor eller tomahawks och knivar. Och meningen är att man ska träffa alla från den största bullseye till den minsta i ordning. Med knivar tävlar vi från 3 meter till 7 meter. Kastar också på lite längre avstånd. Med tomahawk tävlar man ända upp till 10 meter. Anledningen till att jag vill vara med på Talang är för att sprida våran sport över Sverige. Vi är inte farliga och det är inte farligt att kasta kniv. Och vi gör det alltid på ett säkert sätt. Det är en fantastiskt rolig sport och man lär sig saker snabbt som man trodde att man inte skulle kunna lära sig när man börjar kasta. Jag hoppas ni tycker att det här verkar intressant att ha med i programmet. Jag hoppas vi ses. När jag hoppade in i bilen för att åka, då hade min fru ställt den här fram i bilen. Det är väldigt långt ifrån mig som person, men det är en hälsning att jag ska kämpa och ge allt. Familjen är tyvärr hemma. På grund av min dotter Charlie är förkyld. Inte allvarligt, men en förkylning. Då ska man ju inte vara ute. Så jag är här nu vid mässan själv. Och ska precis börja lasta in allting. Nu börjar jag bli lite nervös. Så jag kunde inte motstå att göra en liten video med talang i bakgrunden här. Innan jag ger mig tillbaka till hotellet. Men nu ska jag gå till hotellet, softa och bara ta det lugnt. Så jag är på mitt rum.
Ska precis gå ner och käka lite mat. Sen tänkte jag sätta mig och vässa lite på mina instrument. När du ser det här så har jag redan varit med på Talang. Så du vet ju att jag kastar yxor och knivar. Det jag inte riktigt vet än, det är hur numret verkligen blev. Jag har planerat det och sen får vi se hur det faktiskt blir. Vad som är genomförbart. Men nu är det lite käk. Förlåt, jag har precis riggat upp här idag. Idag är filmdag. Jag har fått hjälp av några fantastiska människor backstage för att fixa mitt mål. Allting är klart. Och sen kommer det vara massor av intervjuer och grejer idag. Så nu ska jag få lämna min lilla ruta. Gå in och sätta mig i väntrummet där inne istället. Ja, nu börjar jag med engelskan igen. Det här är det riktiga backstageområdet. Så bakom där är scenen. Där publik sitter och gör. Så här ser det ut här bak. Hej mina älskade barn, jag har en hälsning till er. Tjena! Hej Charlie och Gabriel, vi hörde att ni inte kunde komma hit idag för att ni var lite krassliga. Supertråkigt tycker ja, vi. Ja, det var tråkigt. Riktigt tråkigt. Ja, men vi lovar att göra så gott vi kan. Och sen så hoppas jag att vi ses någon gång i framtiden. Nästa år eller i år. Ja, exakt. Och programmet börjar i januari. Det kommer bli grymt. Vi ses. Ha det bra då. Ha det bra. Tja, tja. Tja. Väntan är lång. Jag la mig precis ner och tänkte vila lite. Men väntan är ganska lång. Jag har filmat flera små olika klipp och tagit kort och grejer. Men det går framåt. Men det är fortfarande 6 timmar till jag får möta juryn. Ekonom när jag hittar en annons i tidningen om en talangtävling i stand-up comedy. Jag jobbar som skolkurator. Okej. Och sen blev det en komikerkarriär av det. Du har en fiol, ser det ut som i alla fall med dig. Ja, det är lite blandade instrument. Aha, du vill inte avslöja. Ja, vi hörs. Oh. Oj! Inte perfekt utfört på just den audition för att jag ska bli sugen på att se det igen. Men tack för att du kom hit. Det här är världens bästa crew som har hjälpt till idag. Och varit fantastiska. Och de har mycket humor. Och tycker allting är roligt. Även när det går åt skogen så är det roligt här. Så nu vet ju ni att jag inte gick vidare i Talang. Men personalen var fantastisk här. Jag uppskattar verkligen dig Samir för våra snack. Det var en fantastisk upplevelse. Sen gjorde jag inte bra ifrån mig. Jag hade suttit här, riggat på 10:00, filmade 8:00 utan ett enda provkast. Jag vet att det låter som jag skyller ifrån mig, men det är inte så mycket man tävlar. Så det här, det var svårt att prestera. Hade jag fått gjort det själv så hade jag faktiskt tränat 5 minuter innan och förhoppningsvis gjort bättre ifrån mig. Men tack för att ni tittade in. Jag kommer fortsätta tävla. Jag älskar sportkast. Det var en upplevelse. Kanske ganska skönt att det är över. För att slippa vara nervös inför nästa grej. Så nu drar jag hem till min älskade familj.
Fortsätter mitt underbara jobb som kurator. Jag är inte en artist. Men jag älskar knivkastning och det kommer jag inte sluta med. Men jag kommer fortsätta som tävlingsmänniska, instruktör på våran klubb och ha roligt. Ta hand om er alla.